Hormonernas funktion. Jag heter Niklas Dren och arbetar som lärare på Hälsogymnasiet Bollnäs. Innehållet i den här undervisningsfilmen är en översiktlig beskrivning över hormonens funktion och lite mer ingående hur peptidhormonen fungerar och hur steroidhormonerna fungerar. Börja lite översiktligt då. Det börjar med att hormoner utsöndras och hormoner utsöndras från endokrina celler. Körteln som vi har i kroppen, de innehåller endokrina celler och de har som funktion att producera och utsöndra hormoner. De utsöndras till blodet. Och hormonerna transporteras i blodet, ut i hela kroppen. Och sen kommer hormonerna binda till receptorer. Receptorer är ungefär som nyckellås. Hormoner fungerar som nycklar som binder och låser upp, kan man säga. Och de här receptorerna finns bara på målceller. Alltså det betyder att receptorer för ett visst specifikt hormon, de sitter inte på alla celler i kroppen, utan de sitter på specifika celler. Och då kallar man dem för målceller. De är alltså målceller för just det här specifika hormonet. Receptorerna kan sitta på ytan av cellmembranet, men de kan även sitta inuti cellen och det kommer jag gå igenom lite mer alldeles strax. Det som händer när hormonet har bundit i receptorn, som vi ser på bilden här, när hormonet har bundit i receptorn, då sker det någonting i cellen som leder till att cellen förändrar sin aktivitet på något sätt. Och sen kommer hormonet brytas ner så att effekten avtar, så att det inte sitter i kontinuerligt hela tiden då. Så sammanfattningsvis, hormoner utsöndras från endokrina celler som finns i körtlar i kroppen, utsöndras i blodet, transporteras med blodet, binder till receptorer på specifika målceller och det förändrar aktiviteten i cellen på olika sätt. Så att hormoner är liksom kemiska budbärare som kommer med ett budskap. Det förändrar aktiviteten i en viss cell då. Sen har vi två grupper av hormoner. Vi har peptidhormoner och steroidhormoner. Peptidhormoner är vattenlösliga och de binder till en receptor som sitter på ytan av cellen. Och det leder till att proteiner slash enzymer i cellen aktiveras. Enzymer är ju också proteiner. Det är proteiner som har en katalytisk funktion, att de katalyserar kemiska reaktioner på olika sätt. Och sen har vi steroidhormoner, de är fettlösliga och tack vare att de är fettlösliga så kan de ta sig in genom cellmembranet och istället binda till en receptor som finns inuti cellen. Och det kommer leda till att specifika gener i cellkärnan aktiveras så att nya proteiner, enzymer bildas. Och det här kommer jag gå igenom nu mycket noggrannare så att ni förstår vad det här egentligen innebär. Det är viktigt att känna till de här två huvudtyperna av hormoner och vilka skillnader som finns mellan dem. Och jag tänker börja med peptidhormonens funktion mer i detalj så att ni förstår hur de fungerar. Vad ett blodkärl och vad en cell och i cellen har vi en cellkärna. De här trianglarna här med HI, det är alltså själva peptidhormonerna. De kommer med blodet och på ytan av cellen, på utsidan av cellmembranet, sitter en receptor som peptidhormonet kan binda till. Och när hormonet binder dit, nyckeln i nyckellåset, då startas det en signalkedja inuti cellen. Och signalkedjor, det innebär att olika enzymer aktiveras. Så att receptorn, när den har bundit hormonet så kommer receptorn aktivera enzym 1, eller proteinet, det är samma sak, som aktiverar enzym 2, som aktiverar enzym 3. Och de här kedjorna kan vara olika långa, men i slutändan så kommer ett målprotein, eller ett målenzym, att aktiveras. Så att målet för hormonet är liksom att väcka och aktiverar målproteinet. Och den kommer förändra aktiviteten i cellen på något vis då. Det kan vara att fungera som ett enzym och till exempel bryta ner olika ämnen eller bygga upp olika ämnen. Det
kan också vara ett strukturprotein som har en uppbyggande förmåga att den ingår i olika organeller eller ingår som en beståndsdel i cellmembran eller vad som helst då. Men den har någon form av funktion i cellen. Och tack vare hormonen så kan man aktivera det här proteinet. Och här har jag sammanfattat peptidhormonens funktion. Ta gärna och skriv av det här. Tryck på paus, skriv av det här så har ni det även på papper då. Det är precis det jag gått igenom och förklarat då, tidigare. Nu kommer vi till steroidhormonens funktion som liknar till viss del peptidhormonerna men som har viktiga skillnader också. Men på samma sätt så kommer hormonerna med blodet. Men som vi ser på bilden så sitter inte receptorn på utsidan av cellen utan inuti. Och i det här exemplet så har vi receptorn inuti cellkärnan. Hormonet är fettlösligt och det gör att den tas igenom både cellmembranen och kärnmembranen på ett ganska enkelt sätt. Binder till receptorn inuti cellkärnan. Och sen kommer hela det här att fungera som ett komplex. Som kommer binda till en gen. Och det leder till att genen aktiveras. Så att det här komplexet fungerar som en transkriptionsfaktor. Och transkriptionsfaktorer, de binder till området strax innan genen. Vilket leder till transkription av genen. Så att genen aktiveras och transkriberas. Och då får man mRNA. Och mRNA är ju en genkopia som är viktig för att kunna bygga proteiner. Så att nästa steg är att mRNA transporteras ut till en ribosom. Och i ribosomen så sker det translation och då får vi ett målprotein. Så att om vi tänker oss peptidhormonerna så aktiverar man ett protein som redan fanns i cellen, som redan var tillverkat. Man väcker den till liv så att den börjar göra sin funktion i cellen. Till exempel katalysera olika kemiska reaktioner. När det gäller steroidhormonerna, ja, då gör man så att helt nya proteiner bildas. Man aktiverar gener så att mRNA bildas och så att ett målprotein bildas då, som har en viss funktion i cellen. Så det är lite olika sätt att förändra cellens aktivitet på. Även här har jag skrivit ner punkt för punkt hur det går till. Tryck gärna på paus och skriv ner allting där. Så kommer du kunna det här galant sen. Det är precis det jag har gått igenom alldeles nyss då. Sen tänkte jag också avsluta med lite viktiga begrepp. Jag kommer inte gå igenom alla dem nu utan även här kan du trycka på paus. Kolla igenom att du har koll på alla begrepp. Skriv gärna ner dem. Men det är olika begrepp för att förstå det här då. Tack så mycket för mig. Kolla gärna mer filmer som jag har gjort. Jag har gjort två stycken YouTube-kanaler. En med fokus på kemilektioner och en med fokus på medicinlektioner. Tack så mycket.